Här kommer ett varv med nya A3 Sportback. Bilen som Per Brandts fru har av föregående generation. Och Per var mycket nöjd med förbättringarna i baksätesutrymmet. Det var några centimeter plus, vilket gör hela skillnaden. Det står tre stycken bredvid mig här och skrattar åt min lilla kamera, men jag tycker det funkar ganska okej.